Hej och välkommen till Svenska sevärdheter. Idag besöker vi naturreservatet Hatten. Hatten är ett otroligt vackert naturreservat i Smålands skogar som du absolut inte får missa att besöka. Men hur hittar man då till Hatten? Hatten ligger utanför Brixta mellan Jönköping och Växjö. Kommer man från Växjö så kör man igenom Brixta och svänger sedan höger vid den stora parkeringen som ligger längs med vägen. Sedan följer man skyltarna längs med vägen. Kommer man däremot från Jönköping så kan man svänga av redan vid Svenarum mot Långsrum Hagafoss och sedan följa skyltarna mot naturreservatet. Den sista biten av vägen är rätt liten men ingen problem att ta sig fram på. Länk till Hatten på Google Maps finns i beskrivningen. När du kommit hit så är du framme. Här finns informationstavlan om naturreservatet. Och när du väl börjat gå så möts du även av en toalett. Det finns två vägar att gå från parkeringen. Den ena leder till Kvarnfallet som är otroligt vackert. Den andra är en längre slinga till en utsiktsplats. Vi kommer gå båda idag, men vi börjar med Kvarnfallet. Stigen till Kvarnfallet är inte så lång och relativt enkel att gå. Naturen längs med stigen är orörd och väldigt vacker. Längs med stigen hittar ni även en liten rastplats, en pusshållplats, där du kan sätta dig ner med din käresta och njuta av stunden. Här finns även en brevlåda med en gästbok som du kan skriva i eller läsa vad andra har skrivit. Längre fram finns ett vindskjul där ni kan ta en paus och fika eller grilla lite. Man får dock ta med egen ved. Härifrån är det bara en kort bit kvar till fallet. Vi vore väldigt tacksamma om du som tittar börjar prenumerera på kanalen samt även kommentera något om denna vackra plats eller kanske ett förslag på en sevärdhet som vi kan åka och filma. Tack på förhand! Thank you.
På vägen tillbaka väljer vi att vika av mot utsiktsplatsen. Här följer man en liten stig i någon tuff terräng som på vissa ställen är rätt brant. Sista biten innan man upp till höjden kan vara lite ansträngande, men när du väl kommer dit får du en otrolig utsikt att titta på. Härifrån följer man sedan stigen vidare tillbaka mot parkeringen. Tack för att du tittade!